42-36 är A där. Hur långt är hypotenusan? Så har vi A. Så har vi X upphöjt till 2. Kom ihåg att det är C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2. Och där är B upphöjt till 2. Så X upphöjt till 2 är lika med 20,0. Och där är med upphöjt till 2. 21,0 upphöjt till 2. Så har vi X upphöjt till 2 är lika med 400. Och där är med 21 gånger 21. I kvadrat. 441. Så vi tar roten ur till båda. Så har vi x är lika med roten ur 841. Och då pratar vi om meter här. Så roten ur 841 är 29. Så hypotenusan är 29 meter. D, så har vi, det är fortfarande x upphöjt till 2, den längsta, så har vi, de är lika, det är en, heter den då? Likben, det där, 10,2 upphöjt till 2, och därmed 10,2 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Det finns två stycken sådana. Ni kan göra också 2 multiplicera med 10 upphöjt till 2. Nej, 10,2. Upphöjt till 2. Så ni tar roten ur till båda. Så. Sen tar ni från miniräknare. Här är miniräknare där. Så har vi roten ur shift x upphöjt till 2. Så får ni den där. Sen 2 multiplicera med 10,2 upphöjt till 2. Så fick vi 14,4. 14,4 meter.